Jag kommer här visa en standard uppvärmning som vi brukar göra på Kettlebell Center och för våra kurser. Rotera armen runt, bakåt samt framåt. Försök att få en så rak arm som möjligt och komma så högt upp som möjligt på taket. Byt arm och gör samma sak. Ta upp armarna och rotera överkroppen. Försök hålla åt i höften så att det endast är överkroppen som rör sig. Rotera höfterna med så stora cirklar som möjligt. Försök att hålla raka ben medan du gör detta. Vi vill att rörelsen sker i höften, inte i knäna. Nu kommer vi till knäna. Sätt ner fötterna och försök bibehålla hälarna i golvet och så mycket rörelse i anklar och knän som möjligt. Gör åt båda hållen. Rör benet uppåt och runt. Försök att skapa så stora cirklar som möjligt. Man kan gå långsammare än vad jag gör i denna video. Desto långsammare, desto bättre. Detta är en lite svårare variant där du först för upp benet och sen bakåt. Tvingar även fram lite balans i den andra benet. Glöm inte att göra på andra sidan också. Du vill ha så mycket rörelse i höften som möjligt. Jag kommer nu visa övningarna från sidan också. Jag vill återpoängtera att det är viktigt att bibehålla hälarna i golvet så mycket som vi möjligtvis kan. Så långsammare ni kör övningarna, desto bättre.